أملاك يقول Amen. بو نعوه بيه ليلكم من John ska komma nu. قاعد سلام مسعنا De flesta här kan ju svenska faktiskt, men jag ska ju tolka kanske någon här på Facebook kanske kan inte svenska och så, men jag vet att ni alla här kan ju, ni förstår ju honom i alla fall. Jag ska försöka tolka. Halleluja. Tack för att jag får komma hit. Det är det jag som är taho. Jag känner till många av er, men personligen känner jag kanske inte er alla. هذا خبراتكم فوتو ميجن personally بجوزي فوتو كون خير. Men vi har setts under en lång tid. ما تراينا نيرنا بجوزي تراينا لنا. Jag vill börja med att säga, Gud har visat mig Afrika ända sedan jag var liten. أملاخ كمني شيء كله هو أفريقيا على نيرو. När jag i mitt kapell uppe i Norrland. أب نورلاند زبال بوتا كله خسني على نيرو. بني شيء كله هو أفريقيا على نيرو. När jag säger en liten by, då är det i svenska mått. أبني شيء عدي نيرا سقى ناي شوار الموت ناي شوار المجبي. Hur många bor i en liten svensk by? Jag frågar er. خبراتكم سكندي يوم أبني شيء عدي ناي شوار تقبيت أمزنورو. Ja, några stycken i alla fall. Hur många tror ni? 4-5. Ja, men hur många tror ni bor i en svensk by? Aha, hur många? Ja, men en svensk by, hur stor är den? حتى مش عادي أبناء شورن سني كنا متى يتخون طول تحصلوا كنا متى بعباس وين تحصلوا كنا يسوى في مندرا كانش 500? في مندرا إيفونارا Åh, det är en stad. دراما ختمايد حمش مين ختمايد يا 500? حمش مين بتعم بزهير Nej, 50. حمسة سوات رئيس الله ختماني شيء عادي أو خمسة عبيد زاروا Vi bor 50 nu. حمسة سوات رئيس قمت نيرنا وحنت ختما I den byn fanns ett litet kapell. أعطاني شيء ختما لي شيء كمزي church عينه Mina föräldrar, de var med där och min pappa han var äldste i församlingen. أبتا بيتخسن دما من بابا ماما سي أو يقولون يرون. De är idag, även fast de är i 70-årsåldern nästan. حجي داقة سبعة خوابتات عامت له. Så är de i mission och evangelisation och planterar en ny församling. Ja, missionaries يوم كم زي وقت يوم تقولنا كلا عدد كيرم تقولوا كم يوم تقولوا كت يوم تدراوي تومات. Men på Guds väg har de hamnat i Frälsningsarmén. وبناء أملاخ مكد دما أمناي ناي مدحان تواجات يزبالو أرمي يزبالو سراوي أو دما همنا جيرو. Men de bär Guds kärlek, de är födda på nytt, de ber i tungor och وعفاتات يزارو بيوم بتاع de bär väckelsens ande. Yes, ja, nej, amlach men festival سواتي. Men det var det är bra. Jag var så, men de förstår ju. Därifrån kommer jag, uppe i Norrland, det är 8 timmar. Ja, Kap Norrland, jag vet inte, så måste Saad var Khabzir och Malet till Tvåta. Jag har bott i Sandviken i 8 år. Alltså, det vilken det var så måste Amet Amit Allahu. I det lilla kapellet så hade vi mission i Afrika. Abzani she church domani buzuh missioners niromna na Afrika zokhuru dagolgulu mat. En av mina bästa vänner som idag är min svåger, han är gift med min syster. Wow, after gizeter man ay kompis na bara dama mishaftu tamari ala haji. Han är född i Kongo. Han född i Kongo. Han är svensk. Svenska föräldrar. Han har svensk föräldrar, kanske vad heter han i Vad tankar du? Ja men det är bra, vi ska skratta i kyrkan. Okej, så min svåger, alltså min bästa vän, han gifte sig med min syster. Wow. Ja, det är en liten by, okej? كم أمني شعب يا خوها يا كم جولكم تمرع وأنا حفظ. I tonåren så fick jag presenter av honom och då fick jag nästan alltid när jag fyllde år. بني شيء كله هو كاو present يقبل نيرة. Så fick jag kanske en tavla. كاو كم تابلا يوصل نيرة زبون present. Jag fick också så här pilar och en pilbåge minns jag. Ja, pilbåge قال زبون present سني هو بني بني شيء كله. Från Kongo då. Från Kongo, jag tror det är Kap Kongo قال خير كله مالج. Zaire som det heter. Zaire, ja. Han bor i den lilla staden. Han bor i byn. I byn. Ja, han växte upp här i Sverige va? Ja.
Okej, ja. Men hans 5 första år Okej. i Afrika. I Afrika, ja. Han växer ju upp här, han Det är nästa. نحط استمر عوار في عبي كلك زي ما بريزنت يمسليني رناعي Han blandar språken va? Jag är med va? Så är det i alla fall. Och sen ett tag tillbaka, kolla på min nyckel. واو كان بزرگ ጊዜ ቅድሚ ብዙሕ ጊዜ ድማ ናይ ኣፍሪቃ ካርታ ዘለዋ ኒክል ኣላቶ ኣብዚ ናይ ኣፍሪቃ በቃ እግዚአብሔር በተዘራው መሰረት ማለት ነው ምስፋር ደለዋ ዚያተ እግዚአብሔር ዘራዮ ማለት ኣፍሪቃ ሪኒ ሉምሽ ብንሽ ኮሎቁ ሳብ ሽዑ ድማ ዚያም ሳያላ ይዶ ናይ ኣፍሪቃ ካርታ ዘለዋ ኣፍሪቃ ዝብል ብትግርኛ ጽፋሏ Det är bara nycklar. Men för mig är det ändå en liten bild att jag har nycklar till kyrkan här. Ja. Jag har nycklar till kyrkan, passar i kyrkan nere på stan. Ja. Det hänger en Afrika-bild. Ja, መፋትሒ ዘሎ መፋትሒ ናይ ቸርች ናይ ብዙሕ ነገር ግን ናይ ኣፍሪቃ ስእሊ ዘለዎ ካርታ ምሳሌ ካብ ነዊሕ ጊዜ Ja. Så är det. ሃሌሉያ Jag har nog presenterat mig färdigt. Yes. Ja. ኣነ ርእሰ ኣላለይኩም ኣለኹ ብሓፂር ማለት እዩ Jag har varit gift i 20 år. Jag har 4 barn. ን20 ዓመት ኣመር ኣለኹ 4 ቆልዑ ድማ ኣለውኒ Ja. yes Åt vilket håll är mina anteckningar? ናተይ ኣንቴክኒክ ድማ ዲጂታል እዩ ከምዚ ኣይፖድ ኣላትኒ ባይ ክጥቀም yes Jag skulle kunna säga att de är så upp och ner. ja De är bak och fram. Ja. Man läser på den sidan, visst? ja Ja. Den är fel håll. den är fel håll okej Ja. ናቱኩም እዚኣ ኣይፖድ ናቱ ስኒ ከምዚ ኒ fel håll ja ja Jag hade tänkt att jag skulle predika idag. حاسب نيره لو ما عم تتصدق Över det jag hörde att du bad alldeles nyss innan jag klev fram. يا باولوس يصلي نيرو ابزي قدمنا ابز منتي مالتي Hur våra ord är viktiga. كمي زبالك الناسي معرخ ندي اقداسيو شاوك يقبرني Varför? سلامنتاي För att ord är viktiga för Gud. مغناتو قالات ناس نيغزابير بتاع اقداسيو Han talade och det blev liv. مغناتو نسو تزاريبو كوينو خا بقالو مالتي På samma sätt så har han gett dig ord att använda. بحاله بقد دما نسو قالات يبنا نخنتقوملو Och ni vet vad Bibeln säger om tungan. قال اغزابير دما تاي Som ett roder på en båt. Som ett roder på en båt. كم مزوري ابني حدا بوت Ni vet en lekspak som man styr. Ja. En liten sak. Ja. Men man styr hela kroppen. Precis, ja. Men hasna sin ishtaagin sin buzola. Kamzi mezawar sin shay kala tuzura sin hanta abay merkab yilo. Men hasna dumasi komo sin buzoh. Ord Ja. har ingen substans. Al Du kan inte ta på dem. al si beka substance yebulu kamzi tuzo yfani hachubat aykelum. De är andliga. መንፈሳዊ ቃላትና መንፈሳዊ När Jesus bad för någon som var sjuk. ኢየሱስ ክርስቶስ ንሓደ ዝሓመመ ክፅልሉ ከሎ Gjorde han inte så här? ከምዚ ገይሩ ተዓሚቱ ገለ ከምዚ ገለ ኣይበለን Amen. ኣሜን ገለስ ኣይበለን ኣይከለን Han använde ord. ቃላቱ ይጥቀም ነይሩ ቃላቱ ይጥቀም ነይሩ ሃሌሉያ Och så ska jag göra nu också. እጅ ድማ ቃላተይ ክጥቀም ኣነ ድማ እጅ Men ግን jag har fått vända mina anteckningar upp och ner. ሚና ኣንቴክኒንግ እዚ ናተይ ግን እዚ ዝፅሓፍክዎ ኣብዚ ክጥቀመሉ እየ ግን ኦፕን ኤር ከም Bara en liten stund innan jag gick hit. ናብዚ ክመፅእ ከለኹ Jag fick inte tillåtelse att predika det. ወላ ሓንቲ ከምዚ ኣይተቐበልኩም በቃ እንታይ ክሰብኽ ኢለሲ ዝኾነ ካብ ኣምላኽ ዝተቐበልክዎስ ኣይነበረንን Men när jag vände min iPad upp och ner så står det. ያሃ እዛ ኣይፖደይ ምስ ገምጠልክዋ ግና ኢሉ ከምዚ ተፃሒፉሎ Du kan läsa. Oxia jag är med dig alla dagar intill tidens ända. Ja, مسقط لكم ايبود سني او تعرفوا له 6 كاب حجك صار زل عالم مساحتكم على غزبتي نوكي ريال Det är en svag inskription. En svag. بالعمي كم زد بلك تتحفظ عفادي Jag har haft iPaden i 3 år. Men jag har inte tänkt ens. Jag minns inte ens att jag skrivit den. واو اذا ايبود ديال 3 عامه تتكي مالا له كن اي ذكراني كمان كم تحفظوا هذا تحفظ Men när jag köpte den så fick jag möjlighet att säga, vill du skriva något på baksidan? Man brukar skriva sitt namn. Eller så. Ja. كن كذا اخذ له غسل عدد ركيبه انت تحفظ لي قال لهم ني Men jag skrev ett löfte som Gud har gett mig. Som betyder mycket för mig. يا واو انا خا صحيفه املاخنا عايزه تسوني قال صحيفه يا بدحري تزخا نعيكا بوزحي ترجموها بوزحي نعي هاليلويا Så vart du än är, vad du än gör, om du är i ditt hemland eller om du är i Sverige i ditt hemland, ni förstår,
Vart på jorden du än är. Han är med dig. Han har lovat i sitt ord. ያ ኣብ ዝኾነ ኣብ ዝሃለኻሉ ኣብ ዝሃለኻሉ ሲ እግዚአብሔር ምሳኻ እዩ ቃልካ ድማ ኣትልካ እዩ ሃሌሉያ Så det jag ska predika idag, ሎማዓንቲ ክሰብኮ ደልየ ዘለኹ för att komma till ordet, ናብ ቃሉ ክመጽ det handlar om stretch. ብዛዕባ ምዝርጋሕ ዝብል እየ ሰብ Om att om tension på engelska, om spänning och om att sträckas ut. ያ ከምዚ ተጨሚጥካስ ምዝርጋሕ ምሻሎ ብዛዕባ ኸም እየ በቃ ምዝርጋሕ ምፍናው ምኻድ ከምዚ በቃ ተፈኒኻ ምኻድ ብዛዕባ እየ ሰብ Herren kanske säger åt dig att du ska hit eller du ska nå den här. እግዚአብሔር ካሺ ይብለካ ንስኻ እዚኣ ክትረኽባ ኢኻ እዚኣ ክትጭብጥ Men du tänker, jag når inte. Jag når bara hit. ኦ ንስኻኻ ትብል ኣይርክባን እየ በቃ ኣነስ እዚኣ ተዓቕመ እዚኣ ትብል Men Herren vill att vi ska sträcka oss längre. እግዚአብሔር ድማ ይደለና ክንዝርጋሕ ክንማንቃፀር ይደለና Ibland så har du en dröm för ditt liv እግዚአብሔር ሓደ ግዜ ንስኻ ሕልሚ ኣለካ ውሽጥኻ ናናትካ ህይወት som Gud genom sin nåd እግዚአብሔር ከም ትጸጉ ዝሃብ väljer att välsigna i ditt liv. ክባርከካ ይደሊ ኣብ ህይወትካ Han gör den till sin vilja för han älskar dig. ያ ይደሊ ንሱ ክገብሮ ከምናትካ ቪልያ Men ibland, ni vet, vi går med Herren och vi bär Guds ande. ሓደ ግዜ ምስ ኣምላኽ ንኸይድ ንጽሊ ድማ Så han delar sin dröm med dig. ያ ንሱ ሕልሙ ምሳና ሼር ይገብር እግዚአብሔር Vi möts, Herren och jag. Herren och du. ያ ንስኻን ኣምላኽን ኣነን ኣምላኽን ድማ ንራኸብ ማለት እዩ Din egen dröm, den kan du bära och du förstår den. ናብካ ሕልምኻ ትዕዞ ትርድኦ ኢኻ ኻ Men så kommer Guds vilja över ditt liv. ናይ ኣምላኽ ድሌት ድማ ይመጽእ ኣብ ህይወትካ Och då kommer du behöva stretch. ካልኣይ ድማ የድሌካ ክትዝርጋሕ ድማ የድሌካ Det känns inte möjligt. ያ ዝከኣል ኣይመስልን እዩ Gud, vad vill du? እግዚአብሔር እንታይ ደሊኻ ኣብ Hur ska ህይወተይ jag nå dit? ከመይ ገይረ ክርክባ ነቲ ዝበልካኒ Det känns omöjligt. ደይከኣል ይመስል På svenska så har vi de 5 Moseböckerna. ኣብ ናይ ዝኾነን ሓሙሽተ ናይ ሙሴ መጽሓፍቲ Jag vet att ኣለዉ ni nämner dem på ett annat sätt. ንሕና ብኻሊና ንቕይሮ ግን ሓሙሽተ ናይ ሙሴ መጽሓፍቲ ዝበሃሉ ኣለዉ I Sverige har vi gjort det enkelt. 1, 2, 3, 4, 5. ሓሙሽተ ናይ ሙሴ መጽሓፍቲ ዝበሃሉ ኣለዋ ካብ ዘፍጥረት ጀሚርካ ክሳብ ዘጻት ገለ ዳዊካ ማለት ትኾኖም ስጋብ ዘዳግም ሓሙሽተ መጽሓፍቲ Jag läser nu från 3:e Mosebok. På engelska ሎማዓንቲ Leviticus. ካብ ሰለስተ ሳልሰይቲ መጽሓፍ ናይ ሙሴ ብዛዕባ ሌቪቲክስ ዘጻት ብዛዕባ ዘጻት Så Leviticus 26, ዘጻት 26 ዘጻት 26 ትየ kapitel 26, vers 10. I 3:e Mosebok på ያ svenska. ሳልሳይ መጽሓፍ ናይ ሙሴ ዘለላውያን Ja, du ser. ያ የሶ ዘጻት Ja, det blir alltid fel. Det är därför jag sa så. ያ ዘለላውያን 26 ትየ Ja. Engelskan döper den till Leviticus. ያ ሌቪቲክስ ያ Gammal gröda som legat inne länge ska ni ha att äta. Ni tvingas skaffa undan den gamla för det nya. Och jag ska resa upp min boning mitt ibland er och ni ska inte avvisa er. Jag ska vandra bland er och vara er Gud och ni ska vara mitt folk. Jag är Herren er Gud. amen Som förde er ut ur Egyptens land för att ni inte skulle vara slavar där. Jag har brutit sönder ert ok och låtit er gå med upprätt huvud. አሜን ካብ 10 ጀሚረ ቅብያ ክሳብ 13 ተንቢባሎ ነዊሕ ተዓቑረ ነባር እኽሊ ድማ ትበልዑ ስለቲ ሓድሽካ ነቲ ዕቑር ትጉዕፍዎ ማሕደረይ ድማ ኣብ ማእኸልኩም ክገብር እየ ነፍሰይካ ኣይትፍንፍነኩምን ኣብ ማእኸልኩም ድማ እኸይድ ኣምላኽኩምን እኸውን ንስኻትኩም ከ ህዝበይ ትኾኑኒ መታን ባሮቶም ከይትኾኑ ኣብ ምድሪ ግብፂ ዘውፃእክኹም ኣነ እግዚአብሔር ኣምላክኩም እየ ቁራብዓት ኣርዑትኩም ድማ ሰበርኩ ርእስኹም ኣልዒልኩም ከም እትኸዱውን ገበርክኹም አሜን ሃሌሉያ När ni följer Guds dröm, den dröm han har och delar med dig, ናይ እግዚአብሔር ሕልሚ ክትፈልዮ ክትገብር ከለኻ ክትክተል ከለኻ kommer du att behöva flytta undan det gamla för att göra plats för det nya. ዘድለይካ ነገር እንታይ ነቲ ኣረጊት ነገር ጉሒፍካ ነቲ ሓድሽ ነገር ክትእቱለካ ምክንያቱ ነቲ ሓድሽ ነገር ምታን ክትቅበል
Yes. Jag kan säga till ledarskap till exempel. بناي مريحنة يا En uppenbarelse från Herren över en församling kommer inte att gå att rösta igenom. يا Det kommer inte att bli majoritet. precis رأي نيجابير سني vad kan du handla upprepa en gång till Ja, vi kan säga så här. När Noa skulle bygga arken, يا نوح مركب سر حلو om han hade frågat, ska vi rösta? ده حاسيو ده يسيلون يروس كأخذ مريج أخن Vem tycker att jag ska bygga en jättestor båt? من يدلي أنا عباي مركب سرح يلو مريج أتزجبر نيرو Jo, för jag tror att det ska komma vatten från himlen. Du har aldrig gjort det förut. Men jag tror det kommer att hända om vi behöver bygga en båt. Vilka vill tro att det ska bli? يا مخناتو مايك ماتيو نزم درما ما خوفت أي سلزي من تدليو أت مركب سرح تدليو تزبل نيرو سيلو Ja, du är galen. يا نسخات قولوا لي خمبلو Ingen skulle räcka upp handen. يا ولا حدا سبسي يدزل على محلوني När Moses skulle föra folket ut ur Egypten. موسى كاب جبتين حزب إسرائيل كوت أم كله Om man hade samlat folket och haft en omröstning. دحري سبات أكيبو نيرو روسنا قبرو Vill ni följa mig? Jag ska gå ut här mot öknen. يا تصعبون اللي هم بينهم نب أكن جرا إسرائيل كوت Jag tänker befria er från slaveriet här. يا كافي ناي بارنتن مجزاتن سخوت أكمي Vilka vill med? من مساي تخونو Han hade inte fått majoritet. ولا حدا سبا يرخب بوزع سبسا يرخب المسو فولو تقبرو نتناتو دريم ريو مالك إجابة دوم مطلو Vi får från Gud uppenbarelse. كاب أملاخ رأي نقبل Uppenbarelsekunskap. Hur säger man det? كاب أملاخ مقلات ناي مقلات رأي زتقلت رأي كاب أملاخ نقبل På engelska revival. ريفايفل يا ناولج بكاب أملاخ سني استقلت الرأي نقبل ناولج فلتت جابير كوبرو تدلي Gud sa till Jona. جابير يوناس يلو Du ska gå till Nineve. سخان نام نو كيدي خايلون يوناس Han sa nej är det. نسو خايلوها نيك خيرا كينيلو Jesus kommer till Johannes döparen i vattnet. يسوس ناب يوحنس دوفار النتيو Johannes döparen han står och döper folk i floden. يوحنس دما سبات يتأمر نيرو أبي يوردانس ربا يوردانس Ja. Det var Genesaret. Visst. Genesarets sjö. Inte bra. Ja. Men det spelar ingen roll. I vattnet. Ja, Jordans river. Ja. I just said that. Ja. Så vad säger Johannes när Jesus säger du ska döpa mig? يوحنس انتهى يلو ناير قويتا متي وخذ تمغني خمس ولس يوحنس انتهى يلو اي تمغا كان يلو Han säger nej herre. كان تمغا كاي كين يلو Det är jag som behöver bli döpt dig. اني باخا خطمغ زغباني يلو Men eftersom du säger det så må det ske så. ግን ስለዝበልካ ግን በቃ ሆም ይሁን ከም ዝበልካ ግን ይሁን ይልዋ Det här är återkommande genom hela Bibeln. Jag tar några från minnet bara. Vattenfesten i Kana. Bröllopet i Kana. ኣብ ቀና ዘገሊላት ዝነበረ መርዓ Johannes 2. ኣብ ዮሐንስ ክልተ Att vinet tar slut. እቲ ወይኒ ተወድዩ Så säger Jesus, fyll krukorna med vatten. ኢየሱስ ድማ ኢሎ ነቲ ዕትሮታት ብማይ ምልኦ ኢሎ Vatten. በቃ ማይ ከም ዘሎ Det är ju vinet som är slut. ግን ወይኒ ተወድዩ ኣብቲ ግዜቲ Maria säger då, gör bara som han säger. ማርያም ግና ኢላሲ ንሱ ዝበለኩም ኩሉ ግበሩ ኢላ Det var emot deras förståelse. De kunde inte tänka sig att det skulle vara så. precis ወላ ሓደ ሰብ ክሓስቡ ዝኽእል ኣይኮነን ምሻሎ ማይ ምልኣዮ ከብትሎ ከሕሰብ ዘይከል ነገር እዩ Hade Johannes vetat att himlen skulle öppna sig, Guds röst skulle tala och marken skulle skaka och Guds ande skulle kliva ner, komma som en duva över Jesus. ዮሐንስ ፈሊጡ ነርቶ ዝኸውን በቃ መንፈስ ቅዱስ ሰማይ ተኸፊቱ መንፈስ ቅዱስ ድማ ከምርግ ብኮይኑ ኣብ ክርስቶስ ክወርድ ዝፈልጥ ነይሩ እንተ ዝኸውን Då hade han sagt, ja kom Jesus nu, låt oss få döpa nu, så vi får se det här hända. ያ በጃኻ ቀጥፍ በቃ ንዓና ሕጂ ከጠመቐካ እናበለስ ምፀውዖ ነይሩ ቀጢፉ ብሓደ ግዜ ማለት እዩ Hade lärjungarna vetat att vattnet skulle bli vin innan de fyllde med vatten? ያ እቶም ደቂ መዛሙርቱ ድማ እቲ ዕትሮታት ማይ ምስ ተመለሲ በቃ ወይን ቆይሮ ይሱር ተዝኾኑ ነይሮም ተዝፈልጡ ነይሮም ብርግፅ Då hade de skyndat sig att fylla krukorna, fort! ብጣዕሚ ስምተሃውኹ ነይሩ ብጣዕሚ ድማ ምጎዩ ነቲ ወይኒ ክመል ነቲ Och ማይ direkt sprungit ut med det till gästerna. ያ ቀጢፎም ድማ
ناتو ما قاعد دما مهابون يروم يا Ja, ni förstår. يس nästan alla har förstått svenska faktiskt. Så när Gud visar oss någonting, när እግዚአብሔር ከለየና ሁሉ ዝኾነ ነገር ኣብ ህይወትና någonting som är i hans vilja, i hans dröm. någonting እግዚአብሔር ዝኾነ ንሱ ዝደልዮ ኣድና እግዚአብሔር ኣብ ህይወትና ከለየና ሁሉ Så kommer du att behöva sträcka dig i tanken. ንስኻ ድማ የድለይካ በሐሳባትካ ክትዘርጋሕ በሐሳባትካ ክትወፅእ ክትማጣጠርስ የድለይካ Amen. Du kanske behöver vända dina anteckningar upp och ner. ያ ምክንያቱ አንቴክኒክ ናትካ ስግብጥሎ ለካ ምክንያቱ ትሎፍተ ናትካ መታን ክትሪኦ ተንብቦ ኣምላኽ ዝበለካ Men ተዛር där står löftet. Jag är ኣብኡ med dig. ዘሎ ግን በቃ እዚ ሎቦዋ እዩ እዚ እግዚአብሔር ተስፋ ዝሃቦ እዩ Amen. Amen. Vi läser en text. ሓንቲ መጽሓፍ ቅዱስ ከነንብብ ኢና ሃሌሉያ Som förklarar det här så tydligt. የስ ብቐሊል ብንጹር ነገር ዘረዳእና ማለት እዩ ነዚ ዝበሉሎ Apostlagärningarna kapitel 9. ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 9 ባሽ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 9 ፍቕደ 1 Jag kommer att summera lite grann. ዳንቦኩ ክነግረኩም እየ ካብ ዳሓለፍኩ ማለት Inte እዩ Saul som händelse utan... Förlåt. Kapitel 10. Vers 9. ካፒተል 10 ክብል እየ ካፒተል 10 ፍቕዲ 9 Där har vi det. 19 ማለት እዩ ግብረ ሐዋርያት 19 Petrus, ጴጥሮስ han är på taket. ኣብ ላዕሊ ነይሩ ኣብ በሪ ኣብ ቦሎፎን ነይሩ Han ber. ይጽሊ ነይሩ Jag tror inte att han ber Gud om en ny vision. እግዚአብሔር ብዛዕባ ሓድሽ ራእይ ይጽሊ ነይሩ ይኸውን ኢሉ ሓስባነ Jag tror att han är i sin dagliga bön, i sin tillbedjan. ከምዚ ናይ መዓልታዊ ድጽልዮ ከምኡ ይጽሊ ነይሩ ጴጥሮስ ኣብ ላዕሊ ወፂ På taket. ኣብ ላዕሊ ኣብቲ ደርቢ ወፂ ደርቢ Och plötsligt, ሃንደበት ድማ precis som för Mose ልክዕ ከም ናይ och den brinnande busken, ከምቲ ልክዕ ንሙሴ ብሓዊ ድቆጥቋጥ ዝተረኣዮ ከምኡ ድማ ሃንደበት ንጴጥሮስ ni kan Bibeln säkert bättre än mig. Ni vet, Gud kommer plötsligt ibland. ያ እንትፈልጦ ኢኹም ስኹም ድማ ልዕለይ ትኾኑ ኢኹም እግዚአብሔር ኩላ ግዜ ሃንደበት እዩ ዝገብር እግዚአብሔር ኩላ ግዜ ናቱ ስራሕ ብሃንደበት Och precis som på andra ställen när Herren talar in i människors liv så behövs det stretch. ያ ልክዕ ድማ ከምቲ ብዙሕ ግዜ ነቶም ናይ ኣምላኽ ሰባት ተዛረቦም ንሕና ድማ ምዝርጋሕ የድሊ Amen. Duken sänks ner med de orena djuren. ያ ራእይ ድማ ርዩ ከምዚ ደፈንፍን ነገራት ክወርድ ካብ ሰማይ ድማ ርዩ ጴጥሮስ Fäst i de 4 hörnen. Och Herren säger slakta och ät. ኣርባዕተ ዘፈንፍን እንስሳታት ርዩ ሽዑ ሓሪድካ ብላዕ ኢልዎ ጎይታ Petrus ser det i sin ande, en syn. ያ ጴጥሮስ ርይዎ ከም ቪዥን ከም ራእይ ርይዎ ጴጥሮስ ዝራእዮ ራእይ ማለት እዩ Herren visar vad han vill göra. እግዚአብሔር ኣርይዎ እንታይ ክገብር ከም ዘለዎ ጴጥሮስ ኣርይዎ Vad svarar denna apostel, fylld av helig ande, leder församlingen, går nära Gud? Vad svarar han Gud? ሓደ ናይ ኣምላኽ ሰብ ቤተክርስትያን ዝመርሕ Ja, vad svarar Petrus? ያ እንታይ መሊሱ ንእግዚአብሔር እንታይ መሊሱ ብጣዕሚ ኣገልጋል ናይ ኣምላኽ ሰብ ብጣዕሚ ሃዋርያ ዝኾነ ሰብ ንእግዚአብሔር እንታይ መሊሱ ትራእዩ ምሰርኣዮ ብላዕ ካብኡ ሓሪድካ ብላዕ ምስ ወረዶ Han säger nej, Herre. ኢልዎ ናይ ክበላዕ ኣይከልኒ ኢልዎ Nej. Nej. Inget orent har någonsin kommit i min mun. ከምዚ ነገራት ዝደፈንፍን ነገር በሊዕ ይፈልጥ ኔ ክገብሮ ኣይከልኒ ኢልዎ Synen kommer till honom 1 gång, 2 gånger, 3 gånger. ሰለስተ ግዜ ዝኸውን እቲ ራእይ ይመላለሶ ነይሩ Vi tackar Herren för en andra chans. ብጣዕሚ ነመስግኖን እግዚአብሔር ኩላ ግዜ ዕድል ስለ ዝህበና ኩላ För en ግዜ tredje chans. ካልኣይ ድማ ሰለስተ ዕድል ድማ ስለ ዝህበና Hade det እግዚአብሔር behövts en 4:e, 5:e och 6:e chans så tror jag Herren hade haft nåd för det. ያ ብሓቂ እግዚአብሔር ድማ ብዙሕ ዕድላት ዘድልየካ ተዝኸውን ነይሩ ሲ ብዙሕ ነገር ድማ ምገበሮ ነይሩ እግዚአብሔር ሲ ብዙሕ ምገበረ ሃሌሉያ Jag ska inte tappa de här. Men så vet ni vad som händer. ሶ ትፈልጥኹም እንታይ ከም ዘጋጠመ Det knackar på dörren. ብማዕጦ ኣብ ላዕሊ ከሎ ንሱ ኣብ ማዕጦ ተዋሕኪዮ ቃል ኣምላኽ ትፈልጥዎ ኢኹም Och Petrus upplever det är till mig. ጴጥሮስ ድማ እዚ ልክዕ ንዓይ ኢሉ ተረድይዎ ናብ ምርዳእ መፅዩ Och han följer med de här männen. ምስቶም ሰባት ድማ ተኸቲልዎም ከይዱ
Och Guds ande faller också över hedningarna. ናይ እግዚአብሔር መንፈስ ድማ አቶም ሰባት ኮርድ ኮሎንሪዮ ማለት እዩ Amen. አሜን ሃሌሉያ För Petrus var det otänkbart. ጴጥሮስኒ ብጣዕሚ ከምዚ ክሓስብ ኣይከኣለን Men det var Guds vilja. ግን ናይ እግዚአብሔር ሓሳብ እዩ ነይሩ ያ Kan det bli så i ditt liv? ከምኡ ክኸውን ዶ ይኽእል ዶ ኣብ ሂወትካ Och tänk dig själv, hur lätt skulle det vara? ያ ንስኻ ሓሲብካ ከመይ ቀሊል ክኸውን ይኽእል Nej, jättesvårt. ከቢድ እዩ Jättesvårt. ብጣዕሚ ከቢድ እዩ Det kommer tårar säkert. ያ ብጣዕሚ ንባዓት ክመፅእ ይኽእል እዩ ሰይከ Du bryts ner. Du kanske måste lägga bort det gamla som du har liksom lärt känna. Det som har varit tryggt för dig. precis እቲ ስኻ ዝተማሃርካዮ እቲ ጋማል ነገር እቲ ስኻ ናተይ ፅቡቕ ትብሎ ነገር ሲ ንዑስ ክትጎርፎ ኣለካ Det sätt som du alltid har gjort på ኩሉ ሻዕበቲ ዝገበርካዮስ får du lägga åt sidan. ያ ንጎኒ ክትገብሮ ኣለካ För att följa Herren och göra någonting nytt. ምክንያቱ ንእግዚአብሔር መታን ክስዕቦ ሓድሽ ነገር ድማ ንሱ ክገብር መታን För han har en större tanke. ምክንያቱ ንሱ ዝዓበየ ሓሳብ ኣለዎ ንዓና Amen. På vägen hit idag så var månen uppe. ሎማዓት ዳመፀ ከለኹ እዚ ደበና ኣብ ላዕሊ ነይሩ Och man såg några stjärnor även fast det inte har blivit helt mörkt än. ያ ወላ ፀልማታ ይኹን ዳ እምበር ንኣሽናሽ ኮኸብ ግን ትይረ ነይረ Men Herren säger till oss att mina tankar är så mycket högre än era tankar. ጎይታ ግን ይብለና እግዚአብሔር ግና ይብለና ሓሳባተይ ካብ ሓሳባትኩም ኣዝዩ ዝዓበየ እዩ ዝተፈለየ እዩ Amen. Är ni med? ምሳይ ኣለኹም ሃሌሉያ Scrolla fram eller bläddra till kapitel 11. ናብ ካፒታል ኤል ናብ ምዕራፍ 11 ስክሮል ግበሩ እዚ ሓስ ግበሩ ምዕራፍ 11 ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 11 ማለት እዩ Petrus, ጴጥሮስ han tog mod till sig. ንሱ ወሲዱ ምሱ Han upplevde en övertygelse i sin ande. Han var säker ያ ሃምባሴ ማሲ ሹር ይኮይኑ ነይሩ ኣብ መርተዖስ ረኺቡ ኣብ att det var Gud som talade till honom. እግዚአብሔር ከም ተዛረቦስ መርተዖስ ኣብ ውሽጡ ረኺቡ Så han följde med och han gick in till Cornelius hus. ያ ምስ በዓል ቆርኔሌዎስኒ ከይዱ በቃ ምክንያቱ መርተዖ ረኺቡ ኣብ ውሽጡ እግዚአብሔር ልክዕ ተዛረቦስ ምሶም ክኸይድ ከም ዝኾነ Han gjorde det som också, inte bara för honom utan också för dem runt omkring, var en synd. ያ ነቶም እሱ ዝገበሮ ድማ ነቶም ካልኦት ኣብ ጎኑ ዘለዉ ድማ እዩ ምክንያቱ ምስ ኣህዛብ ክትሕወስኒ ከምቲ ሓጥቃት እዩ ነይሩ ኣብቲ ግዜ እቲ ብናቶም ማለት እዩ Han tog in, han bodde med, han bad för och han gav heliga ande. ጸሊሎም ባሪኽዎም መንፈስ ቅዱስ ድማ ኣብ ልዕሊኦም ወሪዱ ማለት እዩ Ryktet gick fort. ቅልጡፍ ድማ ኣጋጢሞ መንፈስ ቅዱስ ፕሌፍ ገይሮም ቶም ሰባት ማለት እዩ Kapitel 11 och 1. ምዕራፍ 11 ግብረ ሐዋርያት Apostlarna och bröderna i Judeen fick höra att även hedningarna hade tagit emot Guds ord. ሐዋርያት እቶም ኣብ ይሁዳ ዘለዉ ኣሕዋትን ኣሕዛብ ድማ ቃል ኣምላኽ ከም ተቐበሉ ሰምዑ De fick höra. እሳቶም ሰሚዖም ቶም ካልኦት ሐዋርያትን ኣሕዋትን ድማ ሰሚዖም ኣሕዛብ ሲመጽእ መንፈስ ቅዱስ ከም ተቐበሉ Det gick ett rykte på stan ያ som spred sig. Det är 70 mil upp till bröderna i Judeen. እቲ ዝኾነ ነገር ስኒ በቃ ከም ተዘርጊሑ ናብ ብዙሕ ቢላሲ ተዘርጊሑ በቃ ብዙሓት ፈሊጦም ብዛዕባ እቲ ዝኾነ ምውራድ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ልዕሊ ቆርኔሌዎስን እቶም ሰባት ምስ ዝነበሩ Petrus fick åka dit. ጴጥሮስ ናብኡ ክኸይድ ተገዲዱ Och när han kom dit i vers 2 ናብኡ ምስ መፀ ድማ ኣብ ምዕራፍ 2 började de omskurna, de av hans egna, judarna, att angripa honom. እቶም ኣይሁድ ድማ ሒዞሞ እቶም ኣይሁድ መፀምፂ ሒዞሞ Det här är efter Apostlagärningarna 2. እዚ ድማ ድሕሪ ኣፖስቶልያሪና ትፎይ ድሕሪ ክልተ ድሕሪ መንፈስ ቅዱስ ምውራድ ማለት እዩ Det här var en kyrka fylld av helig ande. ድሕሪ እታ ቤተ ክርስቲያን መንፈስ ቅዱስ ምምላእ ዝኸውን ደሎ ምዕራፍ 11 ይኸውን De följde Jesus som Herre. ንሳቶም ከም ኢየሱስ ፎሎም ዝገብርሉ ዝነበሩ እዩ Och de sa, ንሳቶም ድማ ኢሎሞ du har varit inne hos de oomskurna männen och ätit med dem. ስኻሲ ምስቶም ዘይጉዙራት ምስቶም ዓለማውያን ንብሎም ማለት ምስኦም ሲ ኮሚካ ትበልዕ ነርካ Apostlarna, bröderna i Judeen. እቶም ሐዋርያትን እቶም ኣሕዋትን በቃ እሶም እዮም ተኣኪቦም ከም ኢሎም De fick kunskapen inte av anden utan genom ett rykte. ያ ንሳቶም ስኒ ካብ መንፈስ ቅዱስ ኣይተቐበሉን ግን ካብ ሰባት እዮም ሰሚዖም
ሰባት ሰሚዑ De fick andrahandsinformation. ያ ብኻልእ ሰብዮም ሰሚዖም እምበር ብኣመንፈስ ቅዱስ ተዛረቦም ገለስ ኣይኮነን Ni förstår skillnaden. ያ ካብ ሰብ ክትሰምዕን ካብ መንፈስ ቅዱስ ክትሰምዕን ፍልልዩ ስርኢኹሞ ትኾኑ ያ Så i vers 4, ኣብ ምዕራፍ 4 ኣብ ፍቕዲ 4 Petrus förklarade då steg för steg vad som hade hänt. ጴጥሮስ ድማ ኣብ ምዕራፍ 4 ተራ ብተራ ነቶም ሃዋርያት ከረዶም ጀሚሩ ማለት እዩ Han säger, jag var i staden Joppe och medan jag bad kom jag i hänryckning och fick se en syn. Det kom ner något som liknade en linneduk. Han berättar alltihopa. ያ ንሱ ድማ እቲ ዝኾነ ኩሉ ድማ ዓሊሎ ማለት እዩ ከምቲ ኣነ ራእይ ርየ ጎይታ ራእይኒ ዘተንፍል ነገራት ኣርይኒ እቲ ዝረኣዮ ራእይ ማለት እዩ ብሙሉ ንሱ ድማ ነጊርዎ ማለት እዩ ኩሉ ነቶም ሃዋርያት ዝተዘጋጠ መንፈስ ቅዱስ መፅኡ ከም ተመሉ ኩሉ ዕሊሎ ማለት Petrus säger också i vers 6, när jag såg efter och studerade närmare. ጴጥሮስ ድማ ኢሉ ኣብ ምዕራፍ 6 Han studerade närmare, står det i min svenska. ያ ናው እናቀልጠፍኩ እንተ ኣስተውሃልኩ ኸ ኣርባዕተ መሓውር ዘለዎ እንስሳ ምድርን ቫሽ 6 እለ Ja, vers 6. ያ ዘለዎ እንስሳ ምድርን ኣራዊትን ለመን ዝብልን ኣዕዋፍ ሰማይን ረአኹ yes Han hörde också en röst som ሰሚዑ sa, ድማ ድምፂ ከም ዝብል och han berättar också hur han svarade nej, nej. ከም ኣይከውን እዩ ከም ዝበልኮ ንጎይታ ድማ ተዛሪብዎ ክበላ ኣይክእልኒ ካብዚ ከም ዝበሎስ Petrus kommer inte med ett rykte utan han kommer med förstahandsinformation. Han kommer med en uppenbarelse. ያ ጴጥሮስ ብኻልእ ዘረባ ዝሰምዖ ገለ ኣይኮነ ማለት ንሱ ባዕሉ ተዘጋጠሞ ይክነግሮም መት እዩ ባዕሉ በኣካል ማለት እዩ Var försiktiga med att döma efter rykten. ያ ተጠንቀቁ ዝኾነ ሰብ ከይትፈርዱ ዝኾነ ነገር ምስ ሰማዕኹም ተጠንቀቁ ዝኾነ ነገር ሰሚዕኹም ንሰብ ቀጢፍኩም ከይትፈርዱ ተጠንቀቁ Det skulle kunna vara ክኸውን ይኽእል እዩ en stor välsignelse ብዙሕ በረኸት ክኸውን ይኽእል እዩ som bara inte jag kan förstå. ከመይ ገይረ ክርድኦ ዘብል ማለት እዩ För hans tankar är så mycket högre än mina. ምክንያቱ ናይ እግዚኣብሔር ሓሳብ ካብቲ ንሕና ናሓስቦ ንላዕልን ኣዝዩ ሕጉዝን እዩ ሃሌሉያ Ska se vart jag ska fortsätta. Som sagt, jag har inte... ሃሌሉያ Jag läser tyst här igenom. ያ Ja. Petrus berättar hela berättelsen om allt som han har varit med om. ጴጥሮስ ትኩሉ ዘጋጠመ ነጊርዎም ነቶም ሃዋርያትን ነቶም ኣሕዋት ዝበሃሉ ኣብኡ ዝነበሩን ብምሎም ዘጋጠመ ብሙሉ ነጊርዎም እዩ Så vers 17. ሕጂ ምዕራፍ 17 ቅሪ 11 ማለት እዩ ኣባ Om nu Gud gav dem samma gåva som han gav oss när vi kom till tro. እምበኣርሲ ኣምላኽ ከምቲ ንኣና ብጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ዝኣመናን ዝሃበና ማዕለና ገይሩ ህያብ ካብ ዝህቦም ኣነ ዳ ንኣምላኽ ዝኽልክሎ ዝኽእል እንታዋየ ትብል ማለት 17 ሪኦ ማለት Vem var då jag att kunna hindra Gud? ያ መን ኣነ ንእግዚኣብሔር ክኽልክሎ ዝኽእል እግዚኣብሔር ወበት ካባበስ መን ኣነ På engelska, stand in God's way. መን ኣነ ሲ ኣብ ናይ ኣምላኽ መገዲ ደው ዝብል ብእንግሊሽ ማለት እዩ እንታዋይ ኣነ ኣብ ንእግዚኣብሔር ደው ኢለ ክዓግቶ ዝኽእል Och när de hörde detta lugnade de sig. እዚ ምስ ሰምዑ ድማ ሃቢኦም ረጊኦም ማለት እዩ ቶም ሃዋርያት ቶም ኣሕዋትን Ser ni deras hårda anklagande hjärta? ሪኢኹኖ ኢኹም እቲ ምሻሉ ብጣዕሚ ተሪዩ ዝኾነ ተቃውሞ ኣብ ልዕሊ ጴጥሮስ Deras första reaktion var att anklaga. እቲ መጀመርታ እቲ ናቶም ዝመፆም እቲ ናቶም ሓሳባሲ ንዑ ክቋይቆ ንዑ ዳውን ክገብርዎ እዩ Men när Petrus fick tala sin uppenbarelse till dem. እቲ እሱ ዝረኣዮ ራእይ እቲ እሱ እግዚኣብሔር ዝረኣዮ ራእይ ግን እሱ ተዛሪብዎም ነቶም Vad ሃዋርያት Gud ማለት hade visat honom. እግዚአብሔር እንታይ ከም ዝረኣዮ ተዛሪብዎም ንዖም Så står det i vers 18. De prisade Gud. ዋው ኣብ ምዕራፍ 18 እንታይ ትብል ፍቕዲ 18 ማለት እየ እሳቶም ድማ ሲን እግዚኣብሔር ድማ ኣመስጎኑ ትብል እዚ ምስ ሰምዑ ሃድኡ እሞ እምበኣርስ ኣምላኽ ንህዛብ ድማ ንህይወት ዝኸውን ንስሓ ሂብዎም እናበሉ ንኣምላኽ ኣመስጎኑ ይብል ሃሌሉያ Och de sa till och med åt hedningarna, alltså de som inte de trodde var utvalda. Alltså till hedningarna så har Gud
skänkt omvändelsen som ger liv. አሜን ሃሌሉያ እግዚአብሔር ድማ ንህዛብ ስኒ በቃ ኢሉ ህይወት ዝኸውን ንስሓ ሂቦም እናበሉስ ንኣምላኽ ኣመስግኑ አይደለም ሃሌሉያ Gud ser din dröm እግዚአብሔር ናትካ ሕልሚ ይርዮ och han vill välsigna den. ክባርኾ ድማ ይደሊ För han älskar dig. ምክንያቱ ስለ ዘፍቅረና Han vill möta dig i den. ኣብኡ ድማ ክረኽበና ይደሊ ጎይታ Men precis på samma sätt så vill du se Gud och vad han drömmer om. ብኡ መገዲ ድማ ንስኻ ስኒ እግዚአብሔር እንታይ ሓሳባቱ ሕልሙ ኣባኻ ከም ዝኾነስ ክትርኢ ትደልያ Och det kan hända dig ክኸውን ድማ ይኽእል እዩ att han visar dig vad han vill. ንሱ ከርእየካ ይኽእል እዩ እንታይ ከም ዝደሊ ንሱ Säg då inte ድሞ ኣይትበል ንስኻ nej Herre. ኖ ኣይትበል እግዚአብሔር ከርእየካ ከሎ På samma sätt som inte du vill att han ska säga nej till din dröm. ልክዕ ከምቲ ናትካ ሕልሚ እሱ ነይ ክብለካ ስለዘይ ከምዘይ ትደሊ ንሱ ከርእየካ ከሎ ናቱ ሕልም ድማ ኖ ኣይትበል Så ska inte vi säga nej till honom. ንስካ ንሕና ድማ ኖ ክንብሎ ንእግዚአብሔር ኣይግባእናን Han kommer att uppenbara det för dig. ንሱ ይገልጸልና እዩ ሃሌሉያ För den som inte tror så är korset en dårskap. ነቶም ዘይኣምኑ ስኒ ግብሪ መስቀል ዕሽነት እዩ Säger första Korinthierbrevet. ቀዳማይ ቆሮንቶስ ይብለና ኸው ነቶም ዘይኣምኑ ቃል ኣምላኽ ሓይሊ ኣምላኽ Hebreerbrevet 11:6. ኣብ ሂብሪው ድማ 11:6 Utan tro är det omöjligt att behaga Gud. ብዘይ እምነት ስኒ እግዚአብሔር ከስምሮ ዝኽእል የለን ይብለና ኣብ ዕብራውያን 11:6 Vi kommer till honom med tro. ብእምነት ኢና ናብ እግዚአብሔር ንመጽእ ሃሌሉያ Amen. Men för den som tror är korset en Guds kraft. ነቶም ዝኣምኑ ግና ሲ ሓይሊ መስቀል ሲ ንእምነት ሓይሊ እዩ yes För den som inte tror är korset inte uppenbarat. ነቶም ዘይኣምኑ ግና ሓይሊ መስቀል ሲ ዕሽነት እዩ ንዖም በቃ እቲ ኣብ መስቀል ዝተገብረስ ዕሽነት እዩ ንዖም Det är dolt. ከምዚ ንዖም ሲ በቃ ሕማቅ ነገር እዩ Det ligger ett täcke över. ኣብ ማእኸሎም ሲ በቃ ከምዚ መጋረጃ ኣሎ I en stad så är det en stor staty som ska invigas. ኣብ ሓንቲ ከተማ ብዙሕ ከምዚ ስቱር ስታቲ ከምዚ ጣዖት ኣሎ ቢጋ ዝኾነ Men det är ett skynke över. Det är ett täcke över. ተሸፊኑ ድማ ንሱ De som folket samlas på torget. እቶም ኣብቲ ቦታ ዝተኣከቡ ሰባት De kan ana vad som finns där bakom. De kan bara fantisera vad som är för staty. እንታይ ከም ዝኾነ እቲ ጣዖት እቲ ወይ ድማ እቲ ስርሕ ናይ ሰባት ማለት እዩ እንታይ ከም ዝኾነ ሲሓስቡ እቶም ሰባት ኣብኡ ዘለዉ Kanske det ser ut som en kung på en häst. Det är lite så här i formen. Statyn alltså. እቲ ስታቲስኒ ገለ ሰባት ከምዚ ገለ ፑንግ ይመስሎም ኸውን Det sticker ut någonting åt sidan så här i statyn. ገለ ሰብ ድማ በቲ ሓደ ትሪክ ይገብሩ Kanske han håller något i handen. ኢዱ ድማ ይሕዙ Men de vet inte. ግን ኣይፈልጡን እዮም እንታይ ከም ዝኾነ De vet inte för den är täckt. ምክንያቱ ተሸፊኑ ስለ ዝኾነ Statyn, man kan inte se den. Man kan bara gissa. እቲ ስታቲስ ክትሪኦ ትኽእል ኢኻ ይሳ ጥራይኻ ትገብር ትኽእል ምክንያቱ ቴክድ ስለ ዝኾነ ዝተሸፈነ ስለ ዝኾነ Jag håller på att förklara uppenbarat. Jag ska försöka. I alla fall de förstår. Vad betyder det att någonting är uppenbarat? እንታይ ማለት እዩ ዝተገልጸ ነገር Skynket eller täcket dras bort. እቲ መሸፈኒ ወይ ድማ እቲ መሸፈን ነገር ሲ ክግለጽ ከሎ Och vi kan se ሽዑ ንርኢ ማለት እዩ ዝተገልጸ ነገር ማለት እዩ alla detaljer. ኩሉ እቲ በኢንዲታይ ክንሪኦ ንኽእል ማለት እዩ Gud kan uppenbara saker för dig. እግዚአብሔር ከገርመና ኽእል እዩ ከገልጸልና ኽእል ነገር Du kanske tycker det är suddigt. ክትሓስብ ትኽእል ኢኻ ከምዚ ዝሃሰሰ ነገር Det är inga detaljer. ዲታይል ብዙሕ ነገር ደይረኣኻ ክትኮን ትኽእል ኢኻ Du kan gissa bara vad det är. تحسب ورا ترى انت يزي تزرع غوتاي خون قال تحسب Men den helige ande قل منفس قدوس kan uppenbara. قالت لك يخلي قل منفس Han kan rycka bort täcket. تي دخل كان قطري كلبس يخلي På samma sätt som han visade korset för dig. بتحد ما قدي مسألة كم زرعي كان عها كم زرع هلك حي مسألة
innan du såg korset liksom innan du förstod vad det var. قدمنا احنا مردانا حيل مسقل انتي مخونو Så såg det ut som en religiös symbol kanske. يا كم زي هايمونوتاوي ملكت قلا يكون هو يردانا نيرخم Ja, men så kryssform. بمسقل بك او انتي Det var tecken. بك ملكت بك اجري كتحسب تخون Och för vissa personer som tror så betyder det mycket. نتوم زامو غنا بتعم عاب ترغم الله تمسكن Men هاليلويا när den helige ande ግን መንፈስ ቅዱስ visar dig korset, ከረኤና ሁሉ ትመስቀል uppenbarar det för dig. بتعم يزغرمنا ወይ ما Han drar يገልጸنا bort skynket. تي خلكال قطري اليوم Du får se alla detaljerna. شعور تريو تدي تايم وتحايل تمسكر ما ينسى هاليلويا Och du förstår i din ande. بس لا تردو اوشتي منفسكا Det gäller mig. واو انا عايز ملكتي تنا عاي بتعمي تردو هاليلويا Han dog för mig. النسو نعاي مويتو سو سلي مويتو يلكا تردو مردا تركب هاليلويا Du har fått det uppenbarat. نسخا رخيبكا مغلاص Det är inte bara för pastorn. نباستر ترايكون تبلطو بباستر رايكون كارخيبكا Anden bor i dig. እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ አውሽተኻ ስለዝሓደረ Den ande som väckte Jesus från de döda. ናይ እግዚአብሔር መንፈስ ንክርስቶስ ካብ ሙታን ዘተወስኦ Kraften, hjälparen, እቲ ሓይሊ እቲ ሓጋዚ tröstaren. እቲ መፀናንዒ Han som ger all kunskap. እቲ ዝህበና ንዓና ኩሉ ፍልጠት Han som ዝህበና vill visa dig Guds drömmar. እቲ ንሱ ክርኤና ዝደሊ ናይ እግዚአብሔር ሕልሚ Han vill uppenbara för dig. ንዓና ክገልፀልና ይደሊ እዩ Vart han vill att du ska gå. ኣበይ ከም ንኸይድ ክገልፀልና ይደሊ እዩ ሃሌሉያ Kanske det blir som för Mose, för Jona, Lycka för till, Johannes, Mose. för Petrus. ፕሬሲስ ልክዕ ከም ናይ ሙሴ ከም ናይ ዮሃንስ ከም ናይ ጴጥሮስ ማለት እዩ Det sker genom Guds nåd och i tro. Det sker genom tro. ኣሃ ብእምነት እዩ ዝኸውን ብእምነት ብፀጋን ብእምነትን እዩ ዝኸውን Jag hade en tid i livet när mycket hände. Det hände mycket i mitt liv. ብዙሕ ነገራት ኣብ ሂወት ያጋጢሙ Som Gud gjorde. እግዚአብሔር ዝገበሮ ማለት እዩ Han visade mig saker, uppenbarade. እግዚአብሔር ኣርኢኒ ዝተገልፀ ነገር Vi fick se människor bli friska. ብዙሓት ሰባት ክሓዊ ከለዉ ርኢና Alltså helade av Guds kraft. ብናይ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ዝተፈወሱ ማለት እዩ Vi fick se människor bli frälsta. እግዚአብሔር ብዙሓት ክድዕኑ ከለዉ ሰባት ኣርኢኒ Ni förstår, det hände mycket. ትርዳ ይኽእል ብዙሕ ድማ ኣጋጢሙ Gud gjorde mycket. እግዚአብሔር ብዙሕ ከም Jag ዝገበረ ligger i min säng. ሓደ ግዜ በዓላተይ ደቂሱ ከለዉ Och som vanligt så ligger jag och pratar med Gud. ከምቲ ኩሉ ግዜ ዝገብሮ ደቂሰን እግዚኣብሔር ይዛረብ ነይረ Och då säger han till mig. እግዚኣብሔር ኢሉኒ Johan. ዩዋን ኢሉኒ Han börjar alltid så. ኩላ ግዜ ከምኡ እዩ ገይሩ ዝጅምረለይ Han säger ditt namn. ኩላ ግዜ ብሽምካ እዩ ዝጅምር Han känner dig. ሃሌሉያ Han vet vad du heter. ያ ይፈልጠካ መን ሽምካ ከም ዝኾንካ Och han använder ditt namn för att du ska lyssna. ሽምካ ድማ ይጥቀመሉ መታ ንስኻ ክትሰምዖ Det är så enkelt. ቀሊሉ ድማ ከምኡ ገይሩ እዩ ዝጥቀመሉ Och då säger han till mig. Om du inte hade trott. Så ንሱ hade du ድማ inte fått ኢሉኒ se. እምነት ተዘይህልወካ ነይሩ ኢሉኒ ኣይምራእኻንን Abraham. Om du inte hade trott. ኣሚንካ ኔርካ ተዘይትኸውን ኔርካ Hade du aldrig fått se. ትርእስ ኣይምኽኣልካ ኔርካ För tron öppnar dina ögon. ምክንያቱ እምነት ንእዝንና ዝኸፍቶ I tron får du kraft. እምነት እዩ ሓይሊ ዝህበና Det är i tron som du följer. ብእምነት ኢና ንሕና ንኽተል ብእምነት ኢና ንኽተል Och jag börjar förstå ጀሚረ ክርድኦ ጀሚረ att många av sakerna som hade hänt ብዙሕ ነገራት ዘጋጠመ ኣብ ሂወተይ hade jag kunnat förklara på ett världsligt sätt. Tvivlat. ብዙሕ ነገር ክገልጾ ይኽእል ነይረ ብዘጠራጥር ነገር ዓለማዊ ነገር ዓለማዊ ነገር Så, den som inte hade trott, tro för det, hade förklarat det var slumpen. እምነት ኣባኻ ዘይብሉ ሰብ ዝኾነ ከምዚ ናቲን ገለ ክብለካስ ይኽእል Det hade hänt ändå. ኣጋጢሙን ገለሉስ በቃ ኖርማል ክገብሮ ኸ Du gissade och hade tur. በቃ ስኻ ገሚትካ ኻ ገለገለስ ክብለኒ ይኽእል ነይሩ ሰባት እምነት ዘይብሎ ማለት እዩ ኣባይ Men så var det inte för mig. ግን ከምኡ ኣይነበረን ንዓይ Jag prisade Gud.
نعملاخ بتاعنا مسجينيو Jag tackade honom. الإكزابير أمسجينيو För jag vet vartifrån det kommer. مغناطي يفلت يا خابي كم زمتهم Han som är livets ursprung. Han som vill oss. نسو تزلالنا منشنا هيوت Jag vet varifrån vi kommer. فلت يا خابي كم زمتنا Och du också, du vet varför du är här. سقال ما تفلت يا خا سلمتي أبز خمد لها Och du vet också vart du ska. تفلت يا خا ما نبي كم تخيل Och Herren vill uppenbara alla detaljer. እግዚአብሔር ድማ ክገልጸልና ይደልዩ ኩሉ ነገር እቲ ብዲታይል ማለት እዩ Amen. Amen. yes amen hallelujah Hallelujah. praise the lord Jag skulle vilja... okay. Ja, ja tack. Det finns en profetia över Sverige. ኣብ ሾረን ትንቢት ኣሎ Om att väckelse ska komma. ሪቫይቫል ከም ዝመጽእ ወይ ድማ ምንቅቃሕ ናይ መንፈስ ቅዱስ ምንቅቃሕ ከም ዝመጽእ Amen. Jag kan inte... Det här är inte förstahandsinformation. Som Petrus. Det här är inte förstahandsinformation. Jag har hört det i andra hand. ያ ደይንተ ካብ ኣምላኽ ዳይሬክት ዝተቐበልኮ ኣይኮነን ብኣንድራ ሃንድ ተቐበልኮ Ja, men jag tror på det. ግን ብጣዕሚ እየ ዝኣምኖ ያ Den säger ከምዚ ዝብል att väckelsen ska nå Smygehuk till Treriksröset. Det är alltså Sveriges sydligaste punkt och Sveriges nordligaste punkt. እዚ ቤተልሲ እዚ ምንቅቃሕ እዚ ናይ እግዚኣብሔር ምንቅቃሕ እዚ ሪቫይቫል ስኒ ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ ሾደን ከም ዝበፅሕ ስኒ ትንቢት ኣሎ Från Stockholm till Göteborg. ካብ ስቶክሆልም ስጋብ ዮቶቦሪ ዝዝርጋሕ Från den östliga till den västliga punkten. ሃሌሉያ Och många av oss väckelsekristna i landet ብዙሓት ካባና ድማኒ ምንቅቃሕ ናይ ክርስቲያን ያ har hört om den här profetian. ሰሚዕና ኣለና ብዙሕ ምንቅቃሕ ከም ዝኸውን እግዚኣብሔር ከም Det var många år sedan den talades ut. ብጣዕሚ ነዊሕ ዓመት እዩ እግዚኣብሔር ተዘረቦ ቅድሚ ነዊሕ ዓመት Och många väntar. ብዙሓት ድማ ነዚ ፅበይዎ እዮም ዘለዉ Och många ber. ብዙሓት ድማ ስለቲ ትንቢት ድማ ይፅሉ እዮም ዘለዉ Jag ville dela den med er. እቲ ትንቢት ድማ ምሳሓትኩም ክካፈሎ ይደሊ ኣሎ Amen. Det jag tycker man ser ኣነ ዝሓስቦ ዝርዮ hemma just nu i Sverige. ሕጂ ዘጋጥም ዘሎ ኣብ ሽወደን Det är att Sverige tar emot folk från hela världen. ሽወደን ካብ ሙሉእ ዓለም ሰባት ተቐቢላ ኣላ De söker skydd här. ሓገዝ ዓቐብ ሓገር ሓቲቶም ኣለዋ ኣብዚ ሃገር Många i Sverige blir upprörda. ብዙሓት ኣብ ሽወደን ተተንኪፎም ከምዚ ሮድ ኮይኖም För de tycker att det skapar problem. ፍራት ብዙሓት ሽወደናዊ ተተንኪፎም ምክንያቱ ብዙሕ ስደተኛ ዝመፀስኒ ከምዚ ሽግር ገለጻ ኣይገበረን De skyller alltså anklagar för kriminalitet, för våld, ja du förstår. ብዙሓት ሰባት ስኒ ዘረብዮም ስደተኛ ከም ዝገብር ክሪሚናል ይገብር ገበናት ብዙሕ ገብሩ ስደተኛታት ገለስ ይብሉ እዮም ሽወደናውያን ደቂ እዛ ሃገር ማለት እዩ De säger vi borde dra ett stopp i gränsen. ደው ከነብሎ ነርና ምእታውን ስደተኛታት ደው ከነብሎ ነርና ይብሉ እዮም ብዙሓት ሽወደናውያን Men det jag ser, እቲ ኣነ ዝሪኦ ግና det är att väckelse kommer in i Sverige. ምንቅቃሕ እዩ ናብ ሽወደን ድመፅእ ዘሎ Amen. Från Afrika, ካብ ኣፍሪካ እዩ ምንቅቃሕ ናብ ሽወደን ድመፅእ ዘሎ ካብ ኤስያ ካብ ኣፍሪካ från Mellanöstern. ካብ ሜላን ኦስተን ድማ ምንቅቃሕ እዩ ናብ ሽወደን ዝመፅእ ዘሎ Det ሪቫይቫል kommer in församlingar, människor som er. ያ ቤተክርስቲያናት ይፍጠራ ኣለዋ ብዝተፈላለየ ማለት እዩ ካብ Som ከማና älskar Jesus. ሶም ንኢየሱስ ክርስቶስ ዘፍቅሩ ማለት እዩ Som längtar också efter väckelsen i Sverige. ብጣዕሚ ዝናፍቁ ድማ ሪቫይቫል ክኸውን ኣብዚ ምድሪ እዚ ምብፃሕ ክኸውን ዝናፍቁ Som ሰባት ber för Sverige. ብጣዕሚ ዝፅልዩ ሰባት ድማ ኣለዉ ስደተኛ ኮይኖም ኣብዚ ነዛ ሃገር እዚኣ Deras nya land. ብጣዕሚ በዛ ሓዳሽ ሃገሮም Där de har fått stretch. በዛ ዝዝርጉሑላ ዘለዎ De kanske har fått lägga bort det gamla. För det nya. ያ ነቲ ኣረጊት ደርቢኦም ነቲ ሓድሽ ነገር ሒዞም ዝጓዓዝ ዘለዉ De bor i norra Sverige.
Av norra Sverige zogmotlo. De bor i södra Sverige. Av södra Sverige zogmotlo. De bor i östra Sverige. Av östra Sverige De bor zogmotlo. i västra Sverige. Av västra Sverige zogmotlo. Och de bär väckelsens ande. بتعامل ما تقولي ألو بك revival خون نتسا من نقطة خون إجابة من فس. Amen. Tror inte ni att de är här? Att den är här? Väckelsen kan komma. تعامل دوتي من نقطة خون تمتع صورة. Till Sverige kan komma från andra länder. Till Sverige från andra länder. Ja. كابشو نابشي كالوت حاجات نابشو ودن. Yes. Amen. Amen. Halleluja. Var inte tillbakadragen. Ska man säga. Stå inte på sidan. أبسيط أيتك أمت. أبدو وصل أيتقول. Kliv fram. أفتي بوتا خاخون أبسفرة خاطرخت. Lovsjung Jesus. Tillbe honom. يا ناملخ نبر ناملخ تسألي. Amen. Var redo på att det behöver mycket stretch. يا تدالو بزر نزرقح كم كدليكاي. Tårar, kamp och mycket arbete. بزح صلوت بزح مدفع نقميت. Men jag vet att det är Herrens vilja. زلما نجزابير فقاري نجزابير دليتيو. Att väcka Sverige. جزابير كتس جزابير مشودن كتسا. هاليلويا. Amen. Jag tror ni är en stor del av det. نحن دما بتعمي عاد خفاد ناتو نايتي من نقرأ هنا. هاليلويا. Fader, vi ber جزابير نتسلنا. att du ska komma över vårt land. نسخاق متنا بذا هاجر نشودن. Att du ska visa oss din vilja. نسخاق ترينا دليت كا جزابير. Att du ska ge oss förmågan att sträcka oss längre än vad vi trodde vi kunde. نسخاق حيل خطبنا عظم خطبنا خنزرقع كافتين احنا نحسبون العلي. Att du ska övertyga oss. نسخاق أبات هوي خط حيل خطبنا. Att du ska visa oss din vision. نسخاق خطر إنا نتكا رأي. Om det behövs både 1, 2, 3 och 4 gånger. نحن هاللي بزح حالة بسلسة كساب شو حتى شو مونت جزية. Herre, ge inte upp oss. أبانا أي تسفاي تقرأ جزابير. Vi behöver dig. نبتعامل ندلك كلنا جزابير أبدا خطما. أبدا هاجر. Amen. آمين هاليلويا. آمين. راسا كان دانا بانا باسي. إيرولا باندا راباسو كرولو بورولو بوسي كريلي بيري بوس. ريبارا رابا ديري بوسي كرالا Det jag hade för بورولو dig. بوس. Det var det jag hade till dig. زين يرني لو ما عندنا عخاتهم ككفلوا تدولهم. Om du behöver vända på dina planer. لو ما نتا ايبود مستقم كتقوم تقولوا لك نتي نفس رايك نفس اكزابير ذهبك انا وقت متعلك نفس اكزابير ده تصفوك انا وقت متعلك Så kan det hända att det står och se, jag är med dig alla dagar, inte tidens ände. يا انا سكاب حجك صاب زر على مساحاتكم زبل بك اخو تريو بك اتي اكزابير ذهبنا تصفى Vart än du är. يا